Ja, nu ska jag snart gå på skolan. Nu måste jag göra mig fin. Jag ska träffa mina kompisar. Så ja. Och så. Och sen. Vad snygg jag blev. Oh my god. Så, nu måste jag äta frukost. Jag är så lapp. Jag gör ingenting själv. Hallå? Det är något fel på maniken. Pappa! Kom och hjälp! Just det, han är på jobbet. Okej. Min disk. Fiskkaka, det bästa jag vet. Och äpplen. Nu är jag redo att gå till skolan. Mamma, jag går till skolan nu. Okej, älskling, ha det så kul.